från det att vi var små barn av tidigare generationer. Hej! Är du intresserad av personlig och själslig utveckling? Visste du att du är en evig kärleksfull själ som just nu erfar ett högst tillfälligt mänskligt liv? Det här livet är jätteviktigt, ja, för själens utveckling. Men det här livet lär oss också väldigt tidigt att fokusera på det vi gör istället för på de vi är. Och det är här alla våra problem kommer in. Det här skapar rädsla och ett enormt fokus på prestation, att vara duktig och fokus på utsidan. Med andra ord, vad andra gör, vad andra tycker om oss och så vidare. Och vi hamnar i en kamp fylld av rädsla och ångest. Många går in i väggen. För vi har lärt oss att vi bara duger när vi presterar. Och när vi lever på det viset så lever vi här uppe istället för i kroppen och med kontakt med den här själsliga sfären som alltid finns tillgänglig för oss. Faktum är att detta är borta, medan därifrån vi kom innan vi föddes och dit vi återvänder efter det här livet är hemma. Med det sagt så ska vi verkligen ta tillvara på det här livet, för det kan ge oss oändligt mycket glädje om vi vågar börja skala av oss alla rädslor som vi har blivit lärda från det att vi var små barn av tidigare generationer, som i sin tur blivit lärda att prestation, duktighet och hur du ser ut är viktigare än vem du är. Är du lite intresserad av regression, av andra sidan, kanske av att få mer information om vad är det egentligen att vara medial? Vad innebär det egentligen att vara en evig själ? Och vad är det som händer när vi dör? Och varför är jag så rädd? Och varför sitter jag fast i livet? Ja, om du är intresserad av att lära dig mer om detta på ett inspirerande sätt så är du jättevarmt välkommen på min föreläsning. Du kan klicka här på länken under videon för att läsa mer om den. Och jag vill också passa på att säga att om du är intresserad av att jag ska komma till din stad eller det område där du bor så får du väldigt gärna kontakta mig och vara medarrangör. Vilket innebär att du hjälper mig med lokal, kanske hjälper till att ordna fika och att sprida information om eventet. På en del föreläsningar ingår det också en workshop där vi kan dyka in djupare i det här. Det meditativa inre tillståndet fyllt av frid och också där vi får lära oss hur vi faktiskt skalar av oss rädslor och ångest, begränsade tankar. Och lär oss älska oss själv igen. Precis som de fantastiska varelser vi faktiskt ju är. Så varmt välkommen om du vill få pepp, inspiration, glädje, något nytt att tänka på. Och du har möjlighet att ställa precis alla frågor du vill. Så klicka in på länken och jag hoppas att vi ses. Ha det bra! Hejdå!